Sveriges äldsta halvmaraton. Till start. Jag kommer räkna ner från 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Simmerundklappar i 35:e upplagan. Ni har 21 kilometer kvar att springa. Bara sista biten kvar. Skön medvind ut till stadshuset. Efter ungefär 500 meter kommer era två olika körbanor att gå ihop och ni förminns i samma.